trakterna. På väg till jaktbanken för att spana efter bockar inför bockpremiären. Jag har varit där flera gånger och tittat, men idag har jag tagit med kameran, så jag tänkte jag skulle se om jag kunde få någon av dem på bild. Idag är det onsdag. Det har inte gått så jättebra. Det har regnat kraftigt. Det har varit svårjagat. Djuren har inte rört sig så speciellt mycket. Jag har absolut inte gått att ta några vettiga bilder eller så. Idag är vädret mycket bättre, så vi hoppas på bättre tur idag. Jag ska springa ner på en stubbåker. Det är tröskat. Kanske lite lättare vart. Betet som är framför det tornet jag suttit i början här på premiären, där är väldigt högt, svårt att se rådjuren överhuvudtaget. Det här blir bättre, jag hoppas att det är antagligen ett annat bockrevir här, så vi får se vad det är för bock vi stöter på, om vi stöter på någon såklart. Tyvärr igen, bockjakt. Titta på två olika bockar här borta. Den som är lite finare av dem, den ligger ner. Så jag kan inte se ordentligt hur de ser ut. Det har varit ett jäkla regnande hela bockjaktsveckans början här. Det var svår jagat.
blev skjuten mitt idag. Jag tror det gick bra. Jag såg inte att han gick en kull, men det kanske syns bättre på filmen. Så gå dit och kolla. Långt håll, men det var bra stöd där. Jag hade värsta stödet mot en kraftledningsstolpe här. Lillebocken vill inte gå undan.